Paulus den sjätte, som var påve i den katolska kyrkan och biskop av Rom mellan 1963 och 1978, saligförklarades den 14 oktober, den 19 oktober 2014 och helgonförklarades den 14 oktober 2018. Han föddes av katolska italienska föräldrar i Concesio 1897 och hade två bröder. Han dog i Castel Gandolfo 1978. Concesio ligger i norra Italien i Lombardiet i en dalgång i provinsen Brescia. Castel Gandolfo är påvarnas sommarresidens och är en liten stad på västra stranden av Lago Albano i Roms provins. Ärkebiskopen Giovanni Battista Montini av Milano valdes till påve som den 262 i den petrinska successionen efter den helgonförklarade påven Johannes den 23, som dog 1963 under det pågående andra Vatikankonciliet. Giovanni Battista Enrico Antonio Maria Montini fick avsluta det stora reformkonciliet och genomföra viktiga beslut om det liturgiska språket, mässordningen och de nya ekumeniska principerna som syftade till ett återupprättande av det kristnas enhet i den enda av Kristus grundade kyrkan. Redan 1964 sammanträffade påven Paulus den sjätte med Athenagoras den första i Jerusalem, ett möte som hade största betydelse eftersom det ledde till det ömsesidiga upphävandet av den äldre exkommunikationen mellan Rom och Konstantinopel och bidrog så till att förbättra relationerna till de ortodoxa kyrkorna. Också relationerna till andra religioner behövde konkretiseras och påven Paulus den sjätte inledde ett resande i världen som ingen påve tidigare gjort. Hans biograf Peter Hebblethwaite kallade honom den första moderna påven och Michael Collins kallade honom pilgrimspåven i sin biografi över Paulus den sjätte. Mellan 1967 och 1968 utlyste påven Paulus den sjätte ett trons år som ett firande av det heliga Petrus och Paulus martyrium då 1900 år tidigare i Rom. Detta trons år avslutades den 30 juni 1968 med en högtidlig trosbekännelse, Guds folks trosbekännelse, som sedan fått spridning i hela världen. I princip är det den nicenska trosbekännelsen som vi läser i varje söndagsmässa, men som utvecklats och utökats i flera viktiga avseenden. Vem som egentligen svarat för strukturen och innehållet i detta berömda credo är ämne för studier och forskning, som så småningom blir tillgängligt och kommenterat i bokform. Men Paulus den sjätte har i alla fall lagt sista handen vid det som nu allmänt kallas Guds folks credo. Paulus den sjätte besökte England, talade inför generalförsamlingen i FN och framhöll mitt under det kalla kriget och hotet om ett nytt världskrig om fredens möjligheter. Fred är alltid möjlig, var ett av hans ständigt återkommande budskap. Han talade också i Genève inför kyrkornas världsråd
där han efter konsidiets principer om dialog och brobyggande istället för försvarsmurar och vallgravar hälsades välkommen som den högste representanten för den katolska kyrkan. Bland påvens viktigaste skrifter finns Mysterium Fidei 1965, Trons Mysterium, Populorum Progressio 1967 om folkens framsteg, utveckling, Humane Vitae 1968 om det mänskliga livet och Evangelii Nuntiandi 1975 om evangeliets förkunnelse. 2007 kom en samlingsvolym ut med påvens viktigaste tal och skrifter på engelska, Christian Values and Virtues, alltså kristna värden och dygder. I år 2018 har särskild vikt fästs vid encyklikan Humane Vitae på grund av dess 50-årsjubileum. Encyklikan har visat sig vara profetisk och de troende som besöker katolsk horisont har inte kunnat undgå de många inslagen på YouTube som aktualiserat encyklikan. En ny upplaga i fickformat kommer nu i höst också närmast att skickas ut till kyrkoherdar och ständiga gifta diakoner genom katolska utskottet för äktenskap och familj. Alldeles lagom till det viktiga jubileet har Dietrich von Hildebrands skrift Ett tecken som väcker motstånd från 1968 kommit ut i en värdefull ny utgåva, också på engelska. Originalet är på tyska. En bättre förklaring av denna encyklikas innehåll och betydelse är svår att tänka sig. Det är en stor glädje och ära för alla katoliker att bekänna sin tacksamhet för de heliga påvar kyrkan genom Guds försyn fått under de senaste 100 åren. Just när tiderna är svåra och många gånger omänskliga med kränkningar av den mänskliga värdigheten behövs trons sanning och oföränderlighet som ett hoppets och kärlekens tecken. I år får vi vara särskilt tacksamma för Paulus den sjätte, en helig kristen människa som troget burit sitt kors av kärlek till det folk Gud anförtrott honom som enhetens tjänare.